Välkommen Linus Lindström, 25 år, offensiv mittfältare i Morön. Tack. Nu blir det en tv-intervju. Vilken moderklubb har du? Morön. Ja, och du spelar i en annan klubb? Jag har i 2 år i Skellefteå FF också. Men utlånade ett av de 2 åren till Morön. Så att mestadels i Morön har varit. Alltså blev det ingen stjärna där eller vad hände? Kan man väl säga. Nej, men det gick väl inte alls för bra. Jag var ganska ung då, fick väl begränsat med speltid. Så att då blev en utlåning till Morön det bästa alternativet. Ja. Och nu är du kapten i Morön för 3:e året. Mm. Vad känner du för den uppgiften? Nej, men det är roligt. Jag gillar att ta ansvar. Sen har jag ju spelat i Morön under lång tid också. Det är väl jag och några stycken till som var där ganska många år. Så att det känns bra att ha den rollen. Men vad är din viktigaste roll som lagkapten kan man säga? Snacka mycket, peppa. Ta även ansvar utanför planen. Prata lite indirekt med tränarna. Och få lite kanske mer information innan matcher och sådär. Och kunna sprida det vidare. Så att, du är mogen 25 år kan man säga. Nej, det vet jag inte. Men det är klart att det är just fotbollen och den här biten. Så det tar jag på stort allvar. Och det är viktigt. Du har en av 2 nya tränare i år, va? Rainer Eskelinen. Han ska försöka ändra spelsätt. Vad innebär det för dig som spelare? För mig lite annorlunda roll. Hålla bollen lite mer. Så. Ja. Nej, hålla bollen lite mer. Vi spelar lite annorlunda nu i år också. Och det gör att vi framförallt på mittfältet får jobba lite hårdare och ha mer bollen än vad vi tidigare har haft. Men på hörner går du offensivt. Du gjorde ett mål, nickmål här om veckan. Ja, det stämmer. Vi försöker gå med 4 eller 5 gubbar på varje hörna i alla fall. Sen var det ett inlägg för alla matchen som jag gjorde mål på. Det var ingen markering heller, så att det var enkelt att bara sätta dit skallen. Men trivs du i din nya roll kan man säga? Det gör jag, absolut. Det är en rolig roll att spela. Man får mycket ansvar på planen. Så att det gäller att producera också. Men det är många nya i laget alltså, eller många nya, det kommer underifrån hela tiden. Hur ser du på Morens framtid? Den tycker jag ser väldigt bra ut. Många unga spelare, precis som du säger. Sen det är klart att många av de här unga spelarna börjar ändå inte vara så unga längre. De börjar bli en bit över 20. Och då måste börja hända lite saker. Och det tror jag att det kommer att göra i år och även nästa år. Då har du Assi hemma på lördag, här på Skogsvallen. Mm. Vad vet du om dem? Egentligen inte så mycket. Vi har haft lite problem när vi har spelat mot dem tidigare. Jag vet att de har tappat serien sedan den bästa spelare till finska högsta ligan. De har börjat bra i år också. Så att det blir en tuff match, men förhoppningsvis så fixar vi 3 poäng på lördag. Och vem gör målen? Jag gör ju såklart 1 mål. Sen tror jag på en liten skräll i Simon Åström. Det låter bra. Lycka till!